I den här genomgången ska vi göra uppgiften. I ett koordinatsystem delar koordinataxlarna planet i 4 kvadranter. Då har vi första, andra, tredje och fjärde kvadranten. Linjen här, då har vi en linje 1,5x plus by minus 6 är lika med 0. Avgränsat tillsammans med koordinataxlarna. Det här är ju y-koordinataxeln och det är x-koordinataxeln. En triangel i första kvadranten, så här i denna kommer det vara att det kommer vara någonting. Men då, och då ska vi bestämma talet B om triangeln har arean, 6 areanheter. Så 6 areanheter, vi vet att arean på en triangel, det räknar vi ut genom att ta basen gånger höjden dividerat med 2. Och A vet vi är då 6 areanheter. Och då vill vi veta vart den skär y-axeln och x-axeln, den här linjen. Och för att hitta skärningspunkt med x-axeln här, där är ju y alltid 0, det vill säga y är 0. Då sätter vi in istället för y, sätter vi in en nolla, då får vi 1,5x plus b gånger 0 minus 6 är lika med 0. Och här får jag ju då att 1,5x minus 6 är lika med 0. Och så tar jag plus 6 och plus 6. Så då har jag 1,5x är lika med 6 och dividerar med 1,5 på båda ställena. Och då kommer jag få att x är lika med en 4. Så här borta, där har vi en 4. Så där kommer den skära x-axeln. Men sen vill vi också veta var den skär y-axeln. Och där den skär y-axeln här, det blir ju höjden i min triangel. Där är ju x 0, det vill säga då sätter vi in att x är lika med 0 här. Så x är 0, då får vi 1,5 gånger 0 plus by minus 6 är lika med 0. Och då får jag by, det är inte en 6 innan y, minus 6 är lika med 0. Och så tar jag plus 6 och jag kommer få by är lika med en 6. Och då så vet jag att y är lika med, här ska jag ju då dividera, jag vill ju enbart ha y kvar, då dividerar jag med b på båda ställena. Så får jag att y är lika med 6 dividerat med b. Så här någonstans, jag bara gissar nu, men 6 dividerat med b har vi här. Så linjen kommer ju gå något så här och då vet jag att basen här är 4. Och höjden här är 6 dividerat med b. Och då kan jag utnyttja den här nu. Arean vet jag ju. Vad a vet jag vad den är. Jag ska minska ner så jag kan skriva lite här. Så a är ju en 6. Det vill säga jag byter ut det nu då. 6 är lika med. Basen så har vi var 4 gånger höjden som är 6 dividerat med b. Och allt detta ska divideras med en 2. Och den här, nu får vi jobba lite med denna och då så kommer vi att först skriva om det här lite. 6 är lika med 4b dividerat med, nej 4, det står ju, det är mina 6er och b, jag höll på att göra fel själv där. Att det är ju en 6a som jag har här. Och då får jag ju 6 är lika med 4 gånger 6, det är 24 dividerat med b som ska divideras med en 2. Och här finns en räkneregel när vi har ett bråk, a dividerat med b och sen ska vi dividera med ett annat bråk. Då finns den här räkneregeln som vi ska ha koll på, det vill säga a, b, c och här står egentligen dividerat med 1. Alla heltal kan vi dividera med en 1. Så då har vi att 6 är lika med a gånger d, det vill säga det får vi till 24, dividerat med b gånger c, det vill säga 2b har jag då. Och så tar jag gånger 2b på båda sidor här. Och då har jag 12b är lika med 24. Och så dividerar med en 12 på båda ställena så kommer jag få fram att b är lika med en 2.